Så när man har sina lektionstider här, man har sin planering här, sina lektionsbeskrivningar här, då har vi här uppe i menyn som heter Kursplanering Go, den menyn, sätt att pusha ut det här, skapa en kalender för elever. Vi ska se hur det ser ut. Här har vi min Google-kalender. Just nu så har jag dolt min privata kalender, det kommer vi se väldigt snabbt sen i juli. Nu ska vi se, du kommer vilja ge ett kalendernamn på det här innan du skapar första lektionerna i kalendern. Det här kanske är min klass 9B eller någonting sånt. Sen markerar du ett antal rader. Det spelar ingen roll vilka kolumner du markerar, bara vilka rader du markerar och säger de här lektionerna har jag färdigplanerat nu. Så väljer du kursplanering Go, skapa eller uppdatera valda kalenderhändelser. Då tar de här lektionsbeskrivningarna och skapar kalenderhändelser av det. Om det inte redan finns någon kalender för den här planeringen så skapa den. Säger det här, skapa en ny kalender. Den kommer heta klass 9B. Vi ser att vi får ett kalender-ID, det ska man inte in och pilla på för hand. Och varje lektion här fick ett ID också. Om jag nu växlar till min Google-kalender, laddar om. Tar vi och slår om min privata kalender så ser det dyker upp en kalender här som heter klass 9B. Jag klickar på den. Så går jag till juni här. Ser ni att de två lektionerna som jag markerade att jag var klar med. Onsdag 7 juni, onsdag 9 juni. De dyker upp här. Och jag kan se att beskrivningarna stämmer med det jag har gjorde i min planering här. Om jag senare vill in och ändra saker. Eller nej, så gör man. Vi kan se om man redigerar saker senare. Har du gjort hela planeringen klar, då bara markerar alltihopa och klickar skapa, uppdatera. Chop, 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 säger den då. Vi kan se här att det alldeles strax börjar fylla i massa kalender-idén. Och går vi till kalendern igen så ser vi att det dyker upp saker här också. Bara till 17:e kan väl inte stämma heller. Nej, det borde finnas betydligt mer. Kom igen. Ja, det finns mer. Jag behövde bara uppdatera kalendern lite. Så funkar det. Vi ska se sen hur man kan justera och ändra i sin kalender. Det tar vi i nästa video. Hej då!